Hallå! Så, har ni vaknat nu? Jag har skrikit i ett öra. Det är mitt uppdrag att väcka er varje morgon tydligen. Klockan 6! Nästan varje morgon så kommer det ut en video. Idag bjuder jag på Teardown igen. Och för att förklara lite snabbt bara. Det här är ett spel som har en inbyggd fysikmotor som är uppbyggd av voxlar. Där man kan slå sönder varenda liten grej. Och allting är fysikbaserat. Så slår jag sönder den här nu så kommer det realistiskt falla ner här med varje... Ja, typ realistiskt i alla fall. Sen finns det olika moddar till det här. Idag hade jag tänkt att testa en katana. Och vi har olika inställningar som jag inte vet vad de gör. För jag har inte testat katana än. Men jag tänker att vi bara klickar och ser vad som händer. Oh, god damn! Det blir blod och splatter. Oh. Man var tydligen tvungen att akta sig för vad man högg. För högg jag här, då börjar jag hacka massa. Men inte i själva huset. Varför börjar det brinna massa? Oh! Jag håller in högerklick. Då fick jag någon grej här. Oh, jag kan ändra vinkel. Fan, vad coolt! Så vi kan liksom hugga det här huset så här. Kan ladda upp också. Oh! Och det blir ju liksom långt upp. Varför brinner det för? Kan man ändra det? Jag vill inte att det ska brinna. Slash draw particles. No, tar vi. Slash optimization. Yes! Spawn fire. No! Nu då ska vi se. Funkar bättre nu? Nej, funkar inte alls. Jo, det gör visst det. Kan jag hugga så här också? Så... Oh! Det är en distansgrej. Och så kan vi ta dammsugaren och så suger vi in alla grejer. Suger in i det här huset och ser vad... Alltså det har ju gått sönder långt ner i källaren också. What? Det här var ju sinnessjukt. Oh, wow, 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 wow. Åh nej, åh nej. Åh nej. Åh nej, jag har en bil nu. Vad kan hända? Vad kan gå fel? Det är ingenting som kan gå fel. Oj, jag hamnade i ett hål. Blåsa den kanske. Oj, nu sög jag in hela bilen. Det som är kul här att vi kan skjuta ut grejer i dammsugan också. Men det är inte därför vi är. Så fan, vilket roligt spel det här. Så hur ser det ut här inne då? Kaos. Det är någon som har gjort kaos med det här. Ska se, vi hugger så åt sidan och sen bara... Okej, okay, vi måste byta karta för det finns... Det måste finnas någonting som passar bättre och roligare. Den här kartan tankar jag ner för att det skulle finnas höghus. Tänkte jag att det kan vara coolt att dra ner. Jag undrar om det här är en skybox eller om man kan gå till de här. Om man kan gå till dem. Det finns inte mycket där, men de här husen, de här ska vi nog kunna rasera. Okej, okay, vi riktar in svärdet så här. Och sen kör vi... Oh, nu hackade det sönder. Får man vänta ett tag tills den har precis där. Men det gick ju inte sönder här ju! Det var bara ytterkanten! Själva fasaden som gick sönder. Gud vad dålig. Jag ska skjuta sönder den här jävla lekplatsen kanske. Om vi delar huset på mitten så här då. Så. Oh! Där gick det in. Kolla! Kolla, det hål rätt igenom här. Fy fan vad coolt! Här då, om vi bara köttar igenom här. Så. Det här är ett riktigt mäktigt svärd. Så sidan. Waza! Waza! Oh! Det var en bra vinkel tror jag. Hela hallen här är helt wrecked. Och hissen också. Waza! Vad synd att botten inte gick sönder. Men det kanske vi kan fixa på annat sätt. Tänker bara att vi tar den här full spectrum laser och bara skär här. Nej, botten går inte sönder. Kan man inte rasera det här skithuset? Vilket jävla skithus va? Ta lite pianos! Jag älskar att slänga pianon i hus. Tror du kan dammsuga upp det här? När det ramlade bara ner allting. Fan vad coolt det ser ut ändå. Det har gjort stora hål här vid väggen. Rocket launcher. Ja, det är härligt. Vi ser, kan vi spåna typ en Audi här? Och sen liksom får vi den här åka bak på något vis. Rocket booster. Så vi bara får den här att... Kom igen då! Nej, sätter några stycken då. Så ignite. Nu! Nej, den fastnar. Nej, inte rätt igenom det här. Nej! Jävla biljävel! Suger upp det. Åh, jävlar. Jag vill ju bara slänga ner en bil här, ja. Det är det enda jag vill i hela världen, ja. Här då. Vi bara släpper den här. Så ramlar vi ner med bilen. Oh my god! Boof! Det händer ingenting. Men det är kaos här nere, i alla fall. Kommer ingenstans! Katana! Va? Oho! Kan jag köra den i alla fall nu då? Ja, det vill säga, jag kan köra den! Även fast den är liksom halv. Här har vi då powerlines! Oj, de ramlade ner direkt där. De fick fysik nu. Jag tänker om vi kapar av
ett sånt här torn med katanan. Wazza! Wazza! Och slutligen sista. Wazza! Då borde hela tornet ramla ner. Är det ställdes där? Om vi gör så här då. Wazza! Så kapar den på sidan. Nej, men wazza sa jag! Den håller sig fortfarande. Gud vad den står bra. Stadigt! Det är en stadig byggnad. Nu åker den om sidan. Men den jo, nu tippar den över! Hej då! Oh yeah! Så snyggt. Det var precis det jag ville ha. Och sen kan vi kapa den här. Så här bara. Wah! Oho! Där gick den av. Ah, fan coolt. Okej, det var det jag ville prova med powerlinen. Ja, man kan ju kapa linorna också! Det måste vi göra. Ja! Jag måste kapa linorna på mitten. Wah! Smutt! Så där ja. Åh, fint. Kan jag hålla dem här också? Jag borde få en stöt nu, men så kul ska vi inte ha idag. Åh, det är en orm som jagar mig! Apropå det. Det ligger en liten angry snake här. Åh, nej, den dödar mig! Den är helt galen! Jag tänker mig att den ska liksom ha sönder tornet. Kom då, angry snake! Nu är den på G här! Om jag ställer mig på pinnarna bara. Då kommer den inte alls. Nej, vad fan, då får vi spåna en ny då! Ta big snake. Oh. Nu! Åh, satan! Oj, oj, oj! Nu! Det händer det. Men den jagar liksom sig själv. Den är helt dum i huvudet. Åh, nu kommer den. Jag ska slå ihjäl dig. Jag hade verkligen tänkt att den skulle rasera tornet här. Där ja. Slingra dig runt. Åh, oh, där. Got him. Åh, fy fan vad skönt att bara slå sönder de här. Åh, oh, yes. Okej, vi tar en ny karta. Experos Bridge Construction 3.0. Men du, den hålls ju upp av linor här. Kan vi bara kapa av dem här? De var inte fysikobjekt, va? Hugger med katanan. Wada! Nej, det var de inte. Men vi borde kunna kapa av de här. Om vi za! Och za! Så. Och så rasar den ner så jag. Oh, gud vad härligt! Oh, Jesus! Wow, det är verkligen en realistisk bro. Fan vad coolt! Tar vi kapar så här. Wah! Åh! Oh! Så jävla snyggt! What's up? Wow! Så låter ninjer. För att man måste låta. Annars vore det ifall de skulle låta så här. Hanga! Hanga! Det går ju inte. En ninja måste låta coolt. Fan, den står fortfarande. Kan vi kapa där då? What's up? What's up? Så. Oh my god. Åh, oh, så satisfying. Och du dras den upp igen. Hela vajrarna bara studsar upp och ner. Det är någon sorts tension liksom i vajen. Om vi kapar här upp då. Wah! Oh, där lossnar vajrarna. Tänker mig om vi kapar så här. Wah! Oh, oh, gud vad långt där bort den kom. Wah! Undrar hur det är ifall det ramlar ner pianon. Det är den värsta skurken i skurkarnas historia. Någon som kan få pianon och spåna fram så här och bara falla ner i huvudet på folk. Särskilt exploderande pianon, det är ju de värsta. Så herregud. Jag är ju en superskurk. Vad händer om vi magnetizar? Nu ska vi se, om vi drar upp den där. Ja, den är på fullt, ja. Om vi magnetizar den med den. Åh! Oh! Jesus. Titta, den markerar ju. Åh, oh, då kan jag göra det här på avstånd. Så vi kan magnetisa den ihop med den. Åh! Oh! Nice! Magneto. Kommer ni ihåg förresten? Det är ju i någon av X-Men-filmerna. Om det är typ Future Past eller någon av dem där. Då Magneto vecklar sönder Golden Gate Bridge. Jag tror han bara. Ja, fy fan coolt det. Där han liksom flyttar hela bron. Det är så jävla coolt. Jag måste se om de här. X-Men-filmerna är ju hur jävla bra som helst. Men det är inte därför vi är här. Utan idag ska vi spela Super Mario 64. Fast det är i Teardown. Åh, oh, jäklar, det funkar ju. Oh, det är ett mynt här också. Kan jag ta det? Bort med det! Bort med det! Jag ska ta mynt. Och det gick att ta myntet. Om jag släpper lös det då. Jag slår sönder pelan. Nej. Vi kanske får använda vår katana för att slå sönder pelan. What's up? Wow! Nej, pelar satt fast. Jag har dödat en sån här. Det var det här vi
Fan, Shigeru Miyamoto, förlåt! Förlåt mig, Nintendo! Vad enkelt man kan ta sig upp på toppen nu. Här är den här. Lever han? Nej, han lever inte. Vi kan kapa honom på mitten. Åh, jävlar, han sprängdes! Åh, kan vi ta den här? Kan vi hoppa med den med huvudet? Kan vi gå under den här och bara... Boink! Nej, kan vi slå sönder den? Åh, det är någonting. Det är en stjärna där i! Den tar jag. Hopp, här då. Kan vi hoppa ner den här? Ja, fast det händer ingenting. Här uppe ska det vara ett mynt, men det är också en stjärna. Nej, stjärnan är ju längre bort här, ja. Vad konstigt att se en, liksom en overview på den här världen. Katana! Oh, katana! Är det vatten här under, eller? Något så glänser i alla fall. Nej, det är bara glas. Man kan inte ta sönder världen mer än så här. Dåligt. Kan jag kapa den här på mitten? Woho! Ja, jävlar! Jesus, det blev ett hål rätt igenom, fast det är glas här, men ändå. Okej, då har vi testat det. Nu ska vi se en liten... Det fanns två versioner av den här och jag laddade upp den som heter lag-free. Så jag antar att vi inte kan göra så här. Jo, det kunde vi! Det är ju inte alls lag-free. Det är ju tvärtom. Men undrar hur den andra ser ut då? Åh, oh, kolla, det är ju höghus här. Kan vi skjuta så här? Den kan vi kapa på mitten! Åh, oh, fy fan vad fint. Det måste vi göra. Vi går bort lite längre här och så kapar vi den där! I slow motion! Och vad sitter den fast i? Den sitter inte fast i någonting, va? Jo, några små pluppar. Jag tänkte att den skulle... Att den skulle väl till att bygga den. Vi kanske får One Punch Man då. Va? Oh, jävlar! One Punch Man! Men kom igen då, One Punch Man hela... Jag är inte tillräckligt stark för att One Punch Man har uppbyggnaden. Men vad jag ser här i alla fall så har jag kapat den på mitten. Med en katana. Full Spectrum Laser! Nu lossnar den. Så ja. Nu kanske jag kan vara en punchmana. Vi provar. Men. Va? Kom igen då! Jag är jättebesviken att jag inte kunde vara en punchmana upp den luften. Ska jag testa här. Här är ändå mycket glas och så. Om vi ställer oss i hörnet och så tittar vi upp typ så här. Eller ska vi köra en sån? Det här blir nog bra. Hazza! Det är för mycket små bitar som ramlar. Där lossnar det. Jäklar, det är fortfarande små bitar som var ner. Sen vill jag kapa så här, fast på längre håll. Då tror jag att jag kan få med typ hela byggnaden. Om jag får med den i bild. Så, nu ska vi se. Där ja, jag tror jag fick hela skiten. Jo men det fick jag. Fast det var en jättekonstig vinkel. Za! Och nej, nu måste den åka igenom där och alla träd. Nej, det orkar jag inte med att vänta på. Okej, jag har en karta till här. Och vi ska öppna portarna här. Ska se hur det ser ut. Åh, coolt! Det känns som att jag är inne i... Harry Potters matsal. Jag ska förstöra Harry Potters matsal. Här sitter han, Dumbledore. Gryffindor, säger han. Hufflepuff, Slytherin och allt vad det heter. Och Gryffindor igen. Men du, Dumbledore, du ser lite väl ung ut. Är du en bebbe eller? Och vill du ha... vill du bli klyv på mitten? Så. Perfekt. Och kan vi kliva här? Bara... Det där var nice. Vimplarna! Jag måste kliva vimplarna. Så här. Waha! Åh, synd att det ska hacka så jävla mycket, men det där var rätt coolt. Sen alla ljusen då. Åh, hej! Åh, nice! Åh, fy fan, vad är det för någonting med saker som går sönder och så? Det är någon sån här killgrej, jag fattar inte. Det är som när man är vid en sjö. Då vill min hjärna liksom hitta den här stora... stenen och slänga i sjön så att det splashas överallt. Eller om det är tunn is, då vill man också kasta stenar på det. Och det här spelet tillåter mig att göra sådana saker. Och det här spelet tillåter mig också att klyva Mr. Beast på mitten. Zza! Och nu har spelet fastnat. Nu är det för mycket voxlar som håller på här. Nej, han kopplades inte helt. Den var för långt bort. Och nej! Mr. Beast! Nej, det är en liten bit kvar här. Zza! Och där... flög hans kropp av. Fy fan vad bra. Åh, nice! Oh my god! Så kort knopp! Åh, det där var fantastiskt. Det där var riktigt coolt. Sen då kan vi bara göra så här. Vi kliver hans arm. Ja! Den flög bort! Och han har en superduper arm! Kliver den... där! Vad fan sitter den fast?
Vad sitter den fast i? Vad är min människa för en människa? Bort med armen! Nu försvann den ner. Så ja. Nu levde jag lycklig i mina dagar. Åh gud, han har inga armar. Mr. Beast, tappa inte huvudet! Åh, oh, dummaste jag sett i mitt liv. Kapa benen på Mr. Beast! Wee! Det där ser jättekonstigt ut. All right, jag är nöjd. Om ni tyckte om den här videon så får ni jättegärna tumma upp den. Och gillar ni såna här videos så kommer det mer också. Teardown är ju så awesome. Det är så jäkla awesome. De kan magnetisera allting så här. Åh, så dumt. Så tumma upp videon. Prenumerera. Så hörs vi en annan gång. Bye!